en kylig vinterdag är det skönt att ha en brasa i sin kamin. Då är det viktigt att veden är riktigt torr. Fuktigheten på veden ska ligga mellan 15-20% och det kan man lätt kolla med en fuktighetsmätare. Bästa resultat får du om du fäller träden på vintern eller tidig vår innan lövsprickningen och klyver den så fort som möjligt. Veden torkar bäst i en stapel, gärna under tak och väl ventilerat. Inte i ett stängt rum. Skydda veden från fukt underifrån. Stapla den till exempel på en EU-pall. När du staplar din ved, lägg den i rader och gärna växelvis så ligger de stadigare. Lövträdena behöver en sommar på sig för att torka. Barrträdena tar längre tid. Come on, yeah, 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 yeah.